Hit med tårtan. Du är dömd till 10 års straff för att du dödade din servitris. Vi såg när du dödade servitrisen. Du kan inte förneka det. Exakt. Men okej, jag kommer tillbaka. Kalla på vakterna, hon är beväpnad. Du följer med mig. Det är masken. Okej, men jag kommer tillbaka. Men släpp ut mig! Mau. Mau, mau. Mau. Och allihopa. Hallå, vad håller ni på med? Hallå! Hello! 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 Yes, yes, disco walker. Hello! Yes, yes! Yay, yay, yay! Vad är det här? Ut ur mitt klassrum. Alla elever och Håkan. Nej, vet du vad? Håkan, du stannar. Jag vill prata med dig. Håkan, det räcker nu. Ut ur mitt klassrum. Du kan inte dansa här. Vem försöker jag lura? Twerky, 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 twerky. Dansar du? Hej Håkan. Twerky, twerky. Ja, dansar du. The end.